Man lever en gång och det är ingen som vet hur länge heller, så att man ska göra det man vill och det man känner för. Helt rätt. Tänk vad kul livet hade varit om alla hade tänkt så och gått all in på sin dröm direkt. Hallå, eller? Titta här. Här har vi det här jäkla paketet som vi hämtade i förra filmen från Nancy Styling. Jag tänkte faktiskt att vi skulle köra till, ja, ni kan ju gissa själva, Osby såklart. Vi ska köra till Osby då, igen. Bland annat så ska vi ta och öppna den här lilla paketen. Se vad det kan vara i den. Kanske kan det vara så att det är någonting vi kommer typ montera i då kanske. Vi kan ju se vad det kan finnas i då. Och sen så ska vi laga det vi lagade förra gången. Det låter logiskt va? Nej. Det här termostathuset som ni såg förra gången som anslutningen pajade på. Det vi bytte var ju tydligen till en förgasare som jag sa. Så då är vi med i matchen igen. Det var tydligen från en förgasare det här termostathuset ju som vi bytte. Så det var ju två extra anslutningar. Och så har det förmodligen inte satt sig redigt mot blocket som det skulle göra. Så det pissar lite vatten där så man får fylla på lite emellanåt. Annars funkar det jättebra så... Vi tänkte egentligen byta till rätt termostathus först, men vi hittade inget. Vi hittade ett, men det kostar 800 spänn. Och jag liksom, nej, jag lägger inte de pengarna i onödan på denna. Vi köpte det andra för 50 spänn, så det... Nej, tror jag skiter det faktiskt. Så vi är silikoner istället. Vi tätar. Så vi ska täta idag. Sen ska vi fixa det här jävla skramlandet här nere. Är tanken. Kolla på avgåsröret, se hur mycket det har gått hål. Och se om vi kan... bända till lite så det inte ligger mot skramlar. Och ja, annars blir det väl inte sådär jättemycket. Men ni får följa med. Är jag inte riktigt lika pratglad som jag brukar vara, så är det för att jag får sån här jävla manlig förkylning. Det är helt kass alltså. Det... Nej, min hals är helt kass. Jag kunde inte prata i morse, men nu kan jag prata. Nu är det lite bättre. Och dagen före nyårsafton med. Det är riktigt bra alltså, bra tajmat. Nej, nu tycker jag vi kör till Osby. Så vi ses i Osby, för det är inte lönt att filma när man kör. För det skramlar bara och har sig, så ni kommer inte höra. Jag fick hålla på att redigera ljudet i förra filmen. Så nej, vi skiter i det. Vi ses i Osby. Får ni hälsa på Mange igen. Och så, ja, Osby nästa. Kom ju på en grej här ju, som jag glömde säga innan vi ska träffa Mange. Så det har faktiskt varit jul. Och jag och Mange, vi har inte träffat sen sist. Så Mange ska få en julklapp på mig. Han har en till mig, men vet jag. Och han har, fan vad han har teasat med den alltså. Det ska vara något jävla bra tid. Jag har ingen aning. Så vi får se, det är nog det första vi gör tror jag på ett julklappar. Så jag är i Osby nu. Och har handlat lite. Alltså det är nyår imorgon. Så vi måste ju faktiskt fira in nya året liksom. Två stycken faktiskt fick man. Så ja. Vi får avsluta dagen med det tycker jag. Vi får avsluta med Steve. Så nu kör vi till Mange. Så då. Då var vi här i det här jävla garaget igen. Ja, då får vi se. Ja då Mange. Ja. Då var vi här i det här jävla garaget igen. Ska vi laga det som vi lagade förra gången när du kan försöka. Ja. Försöka laga det denna gången. Ja, det läcker lite vatten. Ja, men det. Det blir bara en pack. Det är bara det. Ventilera. Byt vatten. Alltså. Ja, precis. Få nytt vatten hela tiden. Nej, men jag tänkte, Mange, det har ju faktiskt varit jul. Det har ju det. Mm. Så jag tänkte ju faktiskt att... För du har något skit här i. Till dig, då? Ja, och jag har ju faktiskt en julklapp till dig också, Mange. Ja, det var ju så snällt. Jag är rätt snäll, så det var fint jag har gjort den. Men jag var ju så sviden. Fint. Mm. Mm. Så jag tänkte ju att du ska öppna din julklapp först. Okej. Ja. Och så ska jag filma på Snapchat också. Vi kan vänta. Du har börjat öppna lite. Jag har börjat öppna. Ja. Har du varit snäll i år, Mange? Tydligen. Du har fått paket. Oj. Det var någonting du behövde, va? Ja, fast nu är det Samsung. Ja, men det funkar ändå. Det är Bluetooth. Ja. Ja. Kolla. Mange har fått headset. Pratar i sönder alla andra headset om dagen. Undrar varför? Ja, jag vet inte. Vem är delaktig i det? Ja, jag är inte delaktig. Jag har ingenting med det att göra. Jag är skyldig som vanligt. Ja, men det blir bra va? Ja, det blir skitbra. Ja.
Slipper du ha sladd och skit och mög med. Ja, ja. Nej, men det blir bra. Mm. Tack så mycket. Ska jag öppna nu, du? Ja. Men det är dyrt många fler paket. Ja. Det här känns ju dumt. Nej. Får jag vara snäll, hantar du? Ja, eller vad? Igen. Ja, men va? Ja, men sluta. Det där vet jag vad det är. Det hörde jag. Jag hörde vad det är. Ja. Vad vet du det? Jag vet vad det är. Vänta, jag har på kameran. Alltså, hör ni också vad detta är? Alltså, jag hör vad det är. Okej. Det är någonting med ljud. Rullar fram och tillbaka. Det är inte säkert. Nej. Ska du filma på snabbt nu? Nej, öppna. Alltså med min telefon. Ja. Ja. Nu får du hålla in och öda det som man gör. Ja. Ska jag börja med denna nu eller? Det är alltså många, han har köpt 3 julklappar till mig. Det var inte riktigt. Men ja, det blir spännande. Ja, oh, nice. Men du måste vi pimpa den så den ser ut som min minikupor. Kolla. Kolla. Kolla, minikupor. Tack Maggie. Jag ska sätta kameran på den. Du ska det. Ja. Vilken ska jag ta nu då? Denna? Ja, men det kanske mer än en. Mer än en? Ej då. Man kan ju inte filma hur länge som helst. Jag vet inte. Det märker vi snart. Jag är bara filmen. Fan är detta? Det är en rolig grej. Vad är det för film? Oh, jag vet. Är det Donaldson? Ja. Eller den mini-parking only? Nej. Nej. Oj, oj. Vänta, wifi free inside. Var är det? Nej, det är... Nu får du lägga ut den nu. Så? Nu bara trycker min story. Okay. Och sen? Och sen går jag. Work hard and be nice. Ja. Det var bra. Home sweet home. Ja. Ja. Men var ska jag ha den, Mange? Wi-Fi free inside. Ja. Var, alltså jag har Wi-Fi free någonstans. Måste ha Wi-Fi. Ja, men det har du. Jag har Wi-Fi. Ja, ja det är så. Men att det är fritt område, ja. Att det inte är Wi-Fi. Ja, det får vi så. Eller? Tack. Ja, eller. Men det var rolig grej. Ja, det var skitkul. Mm. Detta då. Jag har den. Jag har den. Vad fan är det? Jag har just det. Ja, oh, det är sån jag velat ha innan. Jag har varit jättenära på att köpa det flera gånger. Kolla, det är ölmugg med Under Car Keep Neon. Ja. Oh, nice. Kolla. Fint. Nu kan jag festa med stil. Ja. Fan vad gitt. Bra. Mm, tack så mycket, Maggie. Fint. Tack. Fint. Oh, nice. Tack. Bra, bra. Jaha. Ja. Då har vi gjort det roliga, ska vi börja på det tråkiga nu? Nej, men... Vi börjar skruva nu. Ska vi hem nu? Ska vi hem nu? Nu går vi hem. Jag tänkte jag... Ja, jag har redan berättat det. Jag har fått en jävla manlig förkylning. Den leker man inte med. Den är hemsk. Ja, den är riktigt hemsk. Den är dålig. Den är dålig. Nej, men jag tänkte jag skulle fixa lite med fälgarna. Eller, ja. Får vi typ rengöra dem. Tänkte jag skulle kladda lite färg på dem. Eller? Eller? Ren, ja. Ja. Så färgen fäster, det kan vara bra. Oh. Eller du skiter, du bara... Det bara, vi gör man inte det så på vinterbrygarna. Ja, men det ska jag hålla en liten stund i alla fall. Jag tänkte jag skulle tvätta den ikväll, så då får du gärna hålla också. Åh, oh. Oh, vågar man det? Nej, men det blir nog bra. Ja. Mm. Och jag ska vänta. Och som ni ser så har jag min fina SC Styling tröja på mig, för... Så ska vi fixa med den där paketen idag. Ja. Ja. Ska vi visa dem vad det är? De kan få se vad det är. De kan få se vad det är. Som först, det spelar ingen roll. Precis. Vi kommer göra 2 filmer. Vi kommer göra en vanlig vlogg idag. Sen kommer vi göra en sån här how to do film. Hur man byter baklampor på en pool. För Sebbe han har sponsrat mig med ett par baklampor till poolen. De är så schyssta faktiskt. Nej. Du gillar inte dem. Jag tycker de är schyssta. Men jag tror faktiskt att jag ska... tinta dem lite. Lägga en svart film över dem sen. Inte för mörk, men nej, lite så lagom. Så de inte är helt klarglas. Jag tror det kan bli bra. Det blir schysst. Och så svarta fälgar och sen, ja, sen kommer det ju andra fälgar till våren.
Men det, ja, det säger vi inte än. Men det kommer alla följa på poolen till våren. Och mer butt. Och mer butt, säger du. Nej, men det får det väl bli. Det kommer en annan lipp också ju. Ja, det, det kommer vi med på. Det får vi med fixa. Den har vi glömt. Sen, men den ligger hemma. Eller i garaget ligger den. Den måste vi med fixa. Ja. Så dessa ska jag på idag. Och jag ska kläda färg på fälgarna. Många han får göra det tråkiga. Men det är du, ja, sätter vi fin på dem med. Nej, jag gillar inte det. Jag gillar att det är klarglas. Alltså att de är vita. Ja, jag tycker det ser dumt ut när man bara har fin på blinkers. Sätta fin på hela i så fall. Men den där minikupen behöver vi faktiskt börja med snart, känner jag. Den bara står där och ser ledsen ut i garaget. Ja, nej, jag får göra det. Massa grejer hemma till den nu. Jag har fått en massa grejer till minikupen faktiskt. Det är en vinge med som ska beställas. Jag har inte beställt ännu. Den är rätt så dyr. Dåligt. Jaha. Nej, jaha, nej, men vänta på den här skitkorven svalna, men det kan man ju klart snabbspola. Men... ja, vi snabbspolar den. Det går snabbare då, Mange. Vi snabbspolar att den ska svalna, eller? Ja. Ja. Är det bara det vi ska vänta på nu? Då börjar jag på fälgarna så länge. Ja, då så väntar jag. Ser ni här? Ska du trycka på slangen, Leide? Se om man kan se det här. Nej. Ja, det kommer massa vatten där. Det ska inte nej. Så packningen dålig. Är lite dålig. Så vi ska fixa det. Det löser vi. Men sen är det fixat det som sen vi är det fixa. Fit for fight. Har ni sett min speciala här? Det är inte många som har så. Få slangar med hjulbultar i det. Det är high tech det. För det var för många, helt enkelt. Ja, det ser coolt ut. Det ser lite pimpigt ut. Man kan nästan tro att den är trimmad nu. Det är bränsletrycksregulator då. Ja, den ska vi också. Jaha. Ja, ska vi, jag måste visa dem hur det ser ut innanför mitt lock. Men många säger att det ska vara så här. Det är ingen fara. Det är ingen fara. Kolla vad med. Alltså, jag har aldrig haft en bil som det har varit så. Nej, faktiskt. Det är dåligt. Men ja, det ser nice ut. Men det är ingen fara faktiskt. Nej, det är ingen olja i det är ingen olja i vattnet. Nej, precis. Så det är lugnt så sett. Ja, men snabbspelar vi på att annars ska svana då. Ja. Ja. Mange, vad ska du göra? Jag tänkte att jag skulle sätta en dekal faktiskt. Får man många extra hästar av den? Eller denna? Extra... Det är mycket hästar. Extra allt. Extra allt. Vad är det, vad är detta då? Mange, han bara... Freestyle. Jag kan inte engelska så jag vet inte vad det står för Mange. Jag har ingen aning. Nej. Det är något bra va? Det är jättebra. Ja, okej. Okay. Jag litar på det. Vad fint. Det ser fint ut i alla fall. Det är ett hjärta och sånt. Alltså, jag litar på det att det blir jättebra. Det blir bra. Ja. Det var fint. Alltså, det ser väldigt bra ut när det är jätterent i hög och jättesmutsigt på resten av rutan. Nej, det är en äglig kvar. Det är fint. Ja, jag ska faktiskt tvätta den ikväll. Så. Och kolla här. Jag har börjat lacka fälgarna. För fan vad matt det blir. Det blir jättematt. Det har varit mycket snyggare om det hade varit blanksvart. Men jag lyckades nästan lacka utan att träffa däcket. Det blir lite där borta. Ska vi ta lite röd färg så tänker jag så att det ser så blivit på fälgen? Nej, för fan på en grön bil, Mange. Nej. Grön färg, du. Blod, menar jag. Grön är det inte blod. Kan inte ha rött på en grön bil? Nej. Nej. Men det får sådana blod. Ja, men det är grönt blod, du. Alien. Ja, alien blod. Men Mange, ska vi börja hissa den här jerken nu? Nu börjar den svalna lite ju. Ja, fast det är ju inte... Tycker du inte om det? Vad menar du? Eller handboms? Eller så har jag en lite dålig handboms. Den lägger rätt mycket olja, by the way. Oh, fuck. Vad fan. Så mycket har den aldrig läckt. Det är väl bulten. Det måste det vara. Kan man sätta tätning då? Nej. Right back at the start.
glömde jag spänna den? Ja. Åh, nej. Ett tips när ni byter olja. Glöm inte att spänna bulten under till tråget. Man måste spänna den. Den spänner inte sig själv. Fan, nej. Jag vill nog trött upp. Jag är helt säker på att jag var där under... Och... Jag kollade på oljestickan, det var ju normalt där. Så jävla mycket kan jag inte tappa till. Nu är den spänd. Ja, nu är den spänd. Har ni den? Nu är den spänd. Så här då, som sagt, att SC Styling, eller Sebastian på SC Styling rättare sagt, vi kör ju ett samarbete där, och han kände att det hade varit kul att visa lite så här how to do videos på lite grejer kanske som man kan montera. Vi tänkte vi får börja med någonting, så vi kom överens om att SC Styling sponsrar med ett par baklampor till Polen, lite så här klarglas med svart bakgrund. Rätt så snygga insatser faktiskt, tycker jag. Så jag tänkte vi gör en liten film på hur man byter baklampor på Polo. Det går väl rätt så snabbt, men ni får följa med och se hur det ser ut. Så får vi se hur de lyser sen, när det är färdigt. Så ser det ut. Jag tyckte det blev bra, jag tyckte det blev skitsnyggt faktiskt. Så dessa finns att köpa på SC Styling om ni är sugna på det till er pool. Så blir det. Ja. Vad tycker du, Mange? VV-fantasten. Nej, jag gillar inte dem. Du gillar inte dem, Mange. Men det blir ju bra. Det är bra, ja, jag tycker det. Jag hade en jävligt bra passform faktiskt. Så det... Inte på det sättet, men nej. Det var väldigt så. Bolt on. Ja. Så det är positivt. Vi pausar lite här nu, va, Mange? Det är inte så mycket filmar nu. Mange, han har typ lossat termostathuset igen. Och spänt bottenpluggen. Det är oljetråget. Inte samma grön, men det är samma pluggen. Är det? Inte den grön. Nej. Nej, men vi pausar lite där, va? Så återkommer vi när vi har något roligt att filma. Tänker du få köra, August, vad så här? Ja, de har ju byggt om avgasröret. Så de har byggt det fel ju. Nej, för
böjer upp röret så kommer den ligga upp i golvet. Det går inte att böja ner. För då kommer den ligga skramlad där framme. Och du kan inte böja ett sånt tjockt rör, bara sådär. Hade det varit rostigt hade det varit en annan sak, men nu är det inte. Men nu är det ju inte rostigt, så du kan inte bara böja det här som är. Här bak ligger det så. Varför då lägger du på där fram också innan? Ja, men det gör inte den gummimattan ligger kvar. Kan man inte lägga någonting då? Nej, det kommer att trilla verkligen inte. Där har du ju någonting som ligger kvar. Ja. Här på sidan kan du inte lägga. Fan, har du inte skramlat där bak innan? Ett gummi i kast här. Ja. Ja, det kan vara där för det har smällt. Ja. Ja. För får man lite där så, och så skramlar det inte. Men det gör det inte bra så. Så många? Ja. Nu är den ute här igen. Ja. Ja. Nu läcker du inte vatten. Nej, alltså fan. Och inte olja heller. Nej, det ingen olja heller. Nej. Nej, och baklamporna på och fälgarna är svarta och... Nej, helt ny bil nu. Eller? Ja. Nej, men det blir bra. Och som fan. Mm. Den blir inte lever med. Nej. Ska berätta någonting om det? Ja, du kan ju berätta det du som förarvat den. Ja, tack. Nu är det så det låter. Jag och Mange, vi var och käkade. På en restaurang en kilometer härifrån. Jag körde bilen dit, det gick jättebra. Och vi körde bilen nästan hem. Kommer halvvägs typ. Så bara, vänta nu, går den inte på alla längre? Nej. Kommer vi hit, nej, gick ju inte på trean cylinder längre. Nej. Men du vet inte varför, för det... Alltså, där är ström fram. Ja, där är ström på spolen och spolen funkar i den andra golfen, så... Men det är ingen gnista på spolen. Nej, här. Men det är det på den andra bilen. Med samma spolen. Så Mange, han ska ägna hela sin kväll åt att mecka pool eller mecka golf istället. Ja. Ja, jävla roligt. Jaja. Men det, alltså Mange, jag tänkte så här, det är nyår imorgon. Det sägs så. Ja. Och vi måste ju fira in nya året på något vis. Så vi får vara en dag före helt enkelt. Ja, men vem har inte varit det? Nej, precis. Så denna filmen kommer ändå komma ut på nyår, så det spelar ingen roll. Nej. Nej. Så... Tänkte vi smälla av några sådana här? Ja. Ja, jag tänkte det. Vi börjar med en. Ja. Ta skydd. Det kan bli alltså Mogge-filmerna när han sitter med stridsvagnen. Ska du tända den här, tänker du? Nej. Där ute på gatan, tänkte jag. Ja. Så... Hur går allt eller inget? Det är inget. För det blir sån, hej pang! Hej pang! Det är raketen! Jo, så grant! Det var så ni den där uppe, jag vet inte om någon såg den. Oj, jag flög den någonstans. Vi tar nummer två med, va? Vänta, det kommer massa delar. Det ska jag vara så. Tar vi två? Då måste vi kolla in i kameran här och upp. Jag önskar gott nytt år. Jag får vänta med. Ja, det. Fan vad fint, Mange! Där kommer jag dela. Oj! Oj, damm! Oj! Du får komma hit här, Mange. Gott nytt år, Mange! Gott nytt år. Ett jävla grymt 2017 har det varit. Ja. Nu är det 2018. Nej, imorgon är det. Men sen är det... Så nu har vi firat in nya året med. Har vi gjort både julfilm och nyårsfilm? Ja. Fast nyårsfilmen var inte riktigt samma klass som julfilmen. Nej. Har ni inte sett julfilmen så får vi lägga den... Ja, där någonstans. Ja, vi lägger den här. Mm. Ja, det sker jättebra. Ja, men det blir jättebra. Vad ska du göra nu, Mange? Mecka golf. Nej, men... 2018... Ja. Smäller det. Jag är inte riktigt taggad. Jävla nej, det har förkylning. Så det är, så jag har faktiskt varit sovit en runda i soffan. Man. Det var skönt. Ja, de andra fick jobba. Tid menar du? Ja. Nej, men det var ju inte så jävla svårfixat ju. Nej. Egentligen. Det var bara lite missar. Ja. För det var så, vi var så inne i någon annan film sist. Så vi glömde det där. Vi glömde mäcken när vi skulle filma förra gången. Så vi tänkte inte på bultar och packningar och allt annat. Men det blir ju bra med baklampor och allting med just. Ja, mm. Det är gulligt. Sen blir det lite annat fix till våren. Ja. Blir den ännu mer nice.
Men nej, nu ska vi inte prata mer. Nu ska Mange mecka golf och sen ska han gå och lägga sig för han är snart förkyld. Ja, det med. Ja, den ska du ha. Ja, men ses i nästa film. Nästa film, ja du. Det blir nog Henke. Måste det ju bli. Henke, han tyckte att vi skulle komma och filma nu nästa vecka. Det blir Henke någon gång. Det blir Henke nästa film tror jag. Och sen ska vi filma dig med lite. Ja. Mange, han tycker inte han är tillräckligt känd ännu, så han vill bli kändare. Så vi ska filma Mange ännu mer. Sen sen har vi en annan grej på gång som du och jag vi ska filma här uppe. Svetsa. Svetsa. Tell me. Ja. Ja. Det får ni inte missa. För det kommer att bli jävla konstigt grej. Konstigt grej. Vi kan säga så mycket. Vi ska bygga till Elmia 2018. Eller hur många? Det sägs det, ja. Ja. Vi kände det att det är gott om tid. Mm. Så vi slänger ihop något. Liksom, typ. Eller hur? Ja. Ja. Men det kommer inte bli... Ja, det blir för sig. Det är snart igång. Det kommer bli galet. Det kommer bli galet och roligt. Och, nej, men vi ses nästa film. Hemma hos Henke. Nästa film. Ja. Ja. Har du gitt eller? Hello. Hej. Hello.